Nu ska vi prata om en annan spännande svamp här. De här dyker upp lite varstans just nu i skogen. Och kan se lite annorlunda ut. Från fall till fall och art till art. Ska jag ta upp den här, ska vi kika hur den ser ut. Överuten. Kolla! Va? Perfekt! Vad är det vi ser här då? Jo, om vi börjar på att kika på, med att kika på hatten, så ser vi att den är lite fjällig i formen. Mörkare mitt. Vänder vi på den så ser vi att den har en ring. Ganska sladdrig sak som sitter fast i foten. Och kollar vi på skivan här så ser vi att de är rosa färgade. Som senare mera kommer gå över till brun i takt med att sporerna mognar. Det här är alltså en champinjon. Och jag skulle tippa på det här är en ätlig champinjon. Och varför är det då en ätlig champinjon? Jo, om vi kikar på här hur det ser ut med gulnad, eller rodnad rättare sagt, vid snitt och tryck, så ser vi att den här vill ju inte riktigt rodna, nej. Vi doftar lite på den. Den doftar angenämt av lite anis, lite lätt av lakris, mandel kanske till och med en ton där, här och där. Tar och delar på den här. Nu ska vi se hur den beter sig. Så. Så, inte lätt att filma och göra det här på samma gång. Där ser vi väldigt tydligt de rosa färgade skivorna. Och som sagt, ingen direkt missfärgning vid snitt. Det finns två varianter av den här. Typiska skogsvarianterna av champignon. Ena är just vanlig skogschampignon. Och sen har vi en blodschampignon. Och en blodschampignon hade ju rodnat kraftigt av rött, vilket den här inte gör. Den rodnar däremot lite lätt, vilket är fullt naturligt och helt okej för skogschampignon. Så där är vad vi har hittat här. En skogschampignon.